och vänder oss mot övriga morgongänget här. God morgon. God morgon. Hur står det till? Ja, det är bra. Tack, bra. Ja. Härligt, det ser bra ut i alla fall. Ja. Nej, men vi ska prata allvar. Det är nämligen så att vi på TV4 här inleder ju en temavecka om klimatet den här veckan. Så vi kommer fokusera på det under Nyhetsmorgon hela veckan. Och då kommer vi osökt in på era vanor här. Nej, men allvarligt talat, vad gör ni i vardagen för att underlätta för klimatet? Är det nu vi ska komma med bekännelser? Är det nu vi ska komma med bekänningar? jag tycker jag cyklar. Det är väl bra för klimatet. Jag tar bara bilen när jag måste. Jag cyklar väldigt, väldigt mycket. Då är vi två. Ja. Mm. Så det tycker jag väl ändå jag får lite poäng för. Det är roligt. Det är liksom så då ger det. Precis. Vad en uppoffring. Nej, men det är ju jättebra. Skippa bilen. Mm. Jag tycker inte man ska se det som en uppoffring. Det är väl mer kanske att man kan leva på ett annat sätt. Mm. För det är ju då det känns tråkigt när man hela tiden tänker jag måste sluta med, jag måste göra det här. Men till exempel äta mer vegetarisk mat, det är ju kul. Lära sig laga mat på ett annat sätt. Faktiskt. Det, så är det. Ja, och jag är ju inne, jag äter ju vegetariskt. Så, men det är ju inte... Alltså, jag måste ju erkänna kanske bara vegetariskt eller bara vegetariskt. Ja, men jag måste väl erkänna en gammal synd att förr så var väl kanske inte jag så medveten vid det och nu så är man ju mer att man källsorterar och ser till att saker och ting hamnar där de ska. Förr kanske man var ganska mycket slarvigare måste jag väl erkänna. Ja. Men Sofia, jag tänker på du som har fokus på vädret och klimatet och sådär. Alltså det är många som har känts någon slags uppvaknande kanske efter den här heta sommaren och skogsbränder och sådär. Kan du förstå det eller liksom, går vi liksom händelser i förväg tycker du? Nej, men det är väl bra att folk får ett uppvaknande för oavsett. Vi måste ju ta hand om vår jord och då är det ju bra att det blir sådana här händelser på sitt sätt så att man börjar tänka och handla därefter. Mm. Alltså jag kan få en sån enorm tillfredsställelse av att återvinna. Det är någonting. Alltså plasten ska vara där och jag kan bli sjukt provocerad när man ser människor som inte gör det då. Ja. När man själv anstränger sig och så ser man att någon annan kastar sopor där de inte ska vara. Sätter du upp lappar då också? Är det en alltså jag gillar faktiskt lappar, jag ska erkänna det, men det har jag inte gjort. Nej. Men jag sa till en grann en gång, du vet att vi har en återvinningsstation inte så långt här. Vi får ringa David Bata, han gillar ju sådana här lappar. Ja, just det. Det är sant. Det. Nej, men det är ju naturligtvis väldigt viktigt att vi håller koll på klimatet. Att vi, man gör det man kan. Ja, verkligen. Och att, som du tyckte var bra, att det behöver inte kännas tråkigt. Nej, och gör man något litet, då kan man göra en grej till och sen blir det som en vardag. Så är det. Helt rätt. Ja, tack så mycket för det. Kör hårt den här morgonen, så ses vi i nyhets- och vädersändningar. Klimatvecka alltså, som vi inleder idag. Ja.